Du får sjunga den. Atta. Attadi. Ja, men du måste... Ja, men du kan inte vända dig om. Då ser jag inte du om du står bakom mig där. Kameran ju. Kan du inte sjunga den du kan? David? Ja. Sjung. Sjung lilla snigel akta dig. Attadi. Attadi. Hallå? Hello. Hallå? Hello. Hello. Vad är det för dag idag, David? Anna Bobo. Inte Anna Bubbo idag. Ska du ut och cykla nu? Jag är inte så. Oj! Du kör ju nästan på mig. Hej då!